I den här uppgiften så ska jag beräkna längden av den okända sträckan x. Och jag ser här att här har jag en större rödmarkerad triangel. Och så sen så har jag även en liten triangel som finns här. Jag ser att vinkeln här är 90 grader, så den där vinkeln här är 90 grader. Och den vinkeln är 90 grader. Den här vinkeln finns med i både den lilla triangeln och i den stora triangeln. Och det betyder det att den här vinkeln måste vara lika stor som den där vinkeln. Alltså den stora triangeln och den lilla triangeln, de är likformiga med varandra. Och det första jag gör det är att jag tar och beräknar hur lång den här sidan är. Jag kallar den för B. Och då vet jag det att den sidan i kvadrat, alltså 9,0 i kvadrat, plus den sidan som då är B i kvadrat, måste vara lika lång som den längsta sidan i kvadrat, alltså 10 i kvadrat. Jag tar och beräknar vad det där blir och sedan subtraherar jag med 9 i kvadrat på båda sidor. Så jag får att b i kvadrat är lika med 100 minus 81. 100 minus 81 är 19. Så jag får att b i kvadrat är lika med 19. Och b då, det är detsamma som roten ur 19. Så jag skriver det här då, roten ur 19. Jag går inte vidare utan jag låter det stå så där för att jag vill att mitt svar ska bli så exakt som möjligt. Sen tittar jag på satsen om likformighet. Och då tittar jag på den minsta kateten i den här lilla triangeln. Den är betecknad x. Den förhåller sig längdmässigt på samma sätt som till den kortaste sidan i den stora triangeln som då är b. Så jag har sidan som är x lång förhåller sig till b som är roten ur 19. På samma sätt som den längsta sidan i den här lilla triangeln som är roten ur 19. Förhåller sig till den längsta sidan i den stora triangeln som är 10. Så nu multiplicerar jag med roten ur 19 på båda sidor. Så då får jag x är lika med och roten ur 19 multiplicerat med roten ur 19 dividerat med 10. Roten ur 19 multiplicerat med roten ur 19. Det är 19. Dividerat med 10. 19 dividerat med 10. Det är detsamma som 1,9. Så svar. Sträckan. X. Är 1,9 centimeter. Och det ska vara centimeter som enhet. Och centimeter där också. Och centimeter där också. Så. Då var den uppgiften löst.